Mats kom hem igår från Kina och då tänkte jag visa lite ut vad han fick. Och PS, Mats är min bror. Här är typ någon del, jag vet inte riktigt vad det är för jag kan ju inte kinesiska. Men vi gissade på att det var godis, men det, jag tror inte det var det för det smakade vidrigt. Här är ett par skosnören som har pianotangenter på och det är verkligen skitcoola. Mats köpte också ett par skor och ni ser ju hundbenen. Snacka om att de här skorna sticker ut. Mats köper kinapinnar och de är verkligen hur coola som helst. De är verkligen jättesnygga, ärligt talat. Så här ser de ut och de har så här coola kinatecken på. Och så har de typ samma sak som man lägger dem på kan man säga. De som är till höger där. Och de är riktigt coola. Sen så köpte jag någonting som jag tror är chili eller någonting. Eller visar på att det var chili och så. Så det blev riktigt starkt. Här är typ någonting ingredienser. Typ starka saker tror jag. Här ser den där, jag vet inte, fjädrar eller någonting som man typ viftar med så att man får luft på sig eller ja, när man svettas. Jag vet inte vad det heter, men de är riktigt coola faktiskt. Han köpte också en kudde som är Totoro, ifall ni vet vem det är. Ja, alltså det var en massa olika saker här som ni ser i paketet. Jag vet inte alls vad det är och så. Men det var riktigt coolt faktiskt. Han köpte även mycket, mycket skolgrejer för att det är så billigt i Kina. Här är ett pennfack som jag tycker är väldigt snyggt och så. Väldigt gulligt och så lite här. Och sen köpte han väldigt mycket böcker och sådana skrivböcker och så. Ja, han köpte en Kina-flagga. Och nu hörs vi. Puss och kram. Hejdå!